få en total främling att bli kär i dig behöver inte vara svårt. Åtminstone inte om ni har någon timme över. Psykologen Arthur Aron skapade 1997 ett test som har tagit kärleksvärlden med storm. Han tog fram ett frågesystem som snabbt får två främlingar att uppnå den förtrolighet som kan ta veckor, månader och rent av år att uppnå. Man påskyndar alltså att lära känna processen genom 36 frågor uppdelade på tre omgångar som gradvis blir mer personliga. Under testet parades okända män och kvinnor ihop. Och under 45 minuter fick de turas om att besvara frågor som: vad i ditt liv gör dig mest tacksam? Och när grät du senast inför någon annan? Efter att frågorna hade ställts fick de två främlingarna titta varandra djupt in i ögonen i 4 minuter under tystnad. Efteråt visade det sig att de som lärt känna varandra med hjälp av de här personliga frågorna upplevde en betydligt större närhet än en jämförelsegrupp som fått småprata om vad som helst. Många av paren kände sig djupt attraherade av varandra efter att de utfört det här testet. Och för ett par blev intimiteten så stark att det till och med gifte sig och bjöd därefter hela labbpersonalen på bröllopet. Och tro det eller ej, detta test har utförts och fungerat flera gånger om. Så har du svårt att hitta på en aktivitet på nästa dejt, så ta med dig Arons test. Dejta Sverige presenteras i samarbete med Svenska Postkodlotteriet.